Rögle är vidare i SM-slutspelet. Match 7 hemma mot Oskarshamn slutade med en 4-1-seger efter att Rögle gjort 3 mål i den tredje perioden. Dennis Everberg gjorde 2-1, Ludvig Larsson 3-1 och William Wallinder skickade in 4-1 i tomkasse i slutminuterna. Och efteråt så var det glada miner såklart från målskyttarna Ludvig Larsson och Dennis Everberg. Du satt hårt inne 2-1-målet sent i den tredje perioden. Du framför kontoret där. Hur känns det när du ser den gå in nät? Oerhört skönt. Jag tycker vi trycker på hela matchen och vi skapar chanser. Och lite genomgående under serien liksom att vi inte fått in puckarna. Men jag lossnade i tredje. Hur är det där mentalt när ni inte får in puckarna efter så många chanser som ni ändå har i första och andra? Ja, alltså det är klart det blir frustrerande liksom när de fortfarande är inne i matchen när vi borde liksom ha liksom när vi känner att vi borde ha ledningen, men det är så det är och det är bara att fortsätta. En avklarad nu nästa Färjestad, känslan kort här inpå. Ja, nej men det är skönt. Vi blev verkligen testade den här serien och vi kom förbi det hindret tillsammans, så tyckte vi alla liksom, speciellt inför match 6 där vi kommer tillsammans starkt som grupp, så att det är oerhört skönt. 3-1 idag, Ludvig Larsson, stort grattis till avancemanget. Ja, tack så mycket. Du är det satt hårt in idag, 1-1 efter 2 perioder och nervigt i Catena Arena, så kliver ni fram med 2 snabba, du gör 3-1 målet. Fint framspel av Marco Kasper, berätta om målet. Ja, vi kom in i zonen på högkanten och jag gjorde en cutback för att egentligen hitta backen, men Marco kom in i mitten. Fick upp den till Ekeståhl som skulle valla den på sargen. Och sen tror jag Marco vallade den på målburen upp till mig in i slottet. Lite turliga studsar, men det var skönt att få stänga dit. Naturligtvis, hur jobbigt var det där ute då med att skapa så många chanser som ni gör utan att få pucken i nät? Ja, men det är klart, det tar på lite mentalt att skapa så mycket chanser och pucken inte vill trilla in. Men som det har varit i hela den här slutspelsserien så måste man ha tålamod. Inte vara för höga och inte vara för låga. Och bara fortsätta trumma på. Jag är stolt över grabbarna att vi bara fortsatte trumma på och rulla på 4 linor. Och sen till slut så blev vi belönade. Vad säger du om de här 2 matcherna som helhet? Det känns som att ni hittade spelet till slut som gjorde att ni var numret större än Oskarshamn som många ändå trodde inför den här serien. Ja, nej, vi insåg efter 5 matcher att vi spelade inte den hockeyn vi borde spela, och där vi har varit innan, så vi gjorde lite justeringar i spelet och det ser ut som det lönar sig såklart. Så jag tycker vi ser mer av det spelet som vi vill spela, men vi har mer grejer vi kan förbättra också. Ja, nu är det semifinal, Färjestad står för motståndet, spontan känsla inför den? Ja, men det kommer bli en bra serie. Det kommer bli mycket fart, mycket fysiskt. Titta lite på deras serie mot Skellefteå och de har toppat formen nu inför slutspelet. Spelar bättre nu än vad de gjorde i serien, så vi ska ta några kliv i också nu till nästa serie, så kommer det nog bli bra. Återigen så var det Kalle Klang som vaktade Rögle-målet och Klang gjorde sin andra slutspelsstart och räddade 20 puckar. Några riktigt viktiga räddningar, bland annat ett friläge från Kim Rosdahl i den andra perioden. Och så här summerade Kalle Klang insatsen ikväll. Ja, men det är skönt såklart. Det har varit en tuff matchserie. Jag tycker att Oskarshamn stått upp otroligt bra. Och vi har letat efter vår topprestation idag, tycker vi gör en riktigt bra insats. Men jag tror fortfarande vi har lite mer kvar. Varför vinner ni idag då? Ja, men jag tycker vi för spelet. Vi spelar med pucken som vi har snackat om. Både i söndags och idag tycker vi spelar betydligt mer med pucken än vad vi gjort tidigare. Och jag tror att det är därför vi skapar så mycket målchanser vi gör. Sen, det var bara en tidsfråga innan det skulle trilla in några puckar i tredje också. Din andra slutspelsstart, 20 räddningar, många viktiga i den här matchen. Känns det bra för din egen del också? Nej, men skönt. Det var en tuff match både i söndags och idag, men jag tycker jag får jättebra hjälp av laget också. Vi spelar stabilt defensivt och det gör mitt jobb rätt så enkelt också. Nu väntar alltså semifinal för Rögle. Ny matchserie i bäst av 7. Färjestad står för motståndet och den första matchen spelas redan på lördag här i Catena Arena. Köp dina biljetter på roglebk.se så ses vi då. Det här var Peter Ekholm med eftersnacket från Rögles avancemang till semifinal i SM-slutspelet.